Hej allihopa. Ja, nu är det dags för ett nytt jaktklipp och denna gång får jag äntligen presentera Rådjursjakt 2. Det var jättelänge sedan jag la ut Rådjursjakt 1, men det är därför att jag har som inte haft något bra läge på att jaga rådjur. Men i år så fick jag, det blev varit bjuden på jakt på kusten av en kompis, Fredrik. Och vi har haft både bockpremiären och helgen efter och vi har haft fantastiska jakter. Så nu kommer de få följa med mig på lite bockjakt. Nu på våren. Där vi smygjaga och vakjaga. Så att det blir, ja, det var fantastiskt roligt och kul. Sånt där passar mig att bara vakjaga och smyga och hålla på. Alltså har varit riktigt skoj. Så att vi tar helt enkelt och kollar på filmen. Kompisen Fredrik hade varit ute och spanat på några bockar som vi skulle prova jaga. Här ser ni en fin sextaggare. Klockan är nu 5:30 på morgonen och inte lika tidigt som sist. Jag och Fredrik går ut och men det har varit så jäkligt kallt på morgonen så att rådjuren kommit åt det här gräset som man vill ha. Det kan man nog så bra vänta några timmar på. Det ser tina upp lite bättre. Men när vi är ute där, nu har han sett några fina bockar. De verkar ha lite olika tider när de vill komma ut. Så att, men nu gör vi det andra. Första på premiärmorgonen gick det riktigt bra för oss. Så att, jag hoppas det går lika bra idag också. Så, men jakt är jakt så vi får väl se helt enkelt hur det går. Så vi ska försöka smyga av några lägg där och hoppas storbocken är ute. Får vi se vad dagen har att erbjuda. Jag ska se hur det här gick. Det var som jag misstänkte att han... Jag såg inte att han sprang upp någonstans så att jag misstänkte att han orkar inte kliva över den här dikeskanten. Och, oj då, här var en riktigt jämn och fin sextaggare. Det är väl en av de största man har. Finast i hornväg kanske i alla fall. Ja, in i bogen och ut i nästan i stickhål så det förstår att han inte orkar så mycket. Oh, ja,
Vilken morgon. Det är nästan så att jag är... Jäkla... Otroligt alltså. Det går nästan för bra alltså. Det har gått riktigt jäkla... Riktigt jäkla bra. Men det är ju... Ska du lyckas med jakten och så är det mycket förarbete och han är och jagar oss. Fredrik har gjort ett kanonarbete med att hålla koll på bockarna och man har fått komma på som fruktansvärt trevlig och man har fått som blodad tand just på det här med bockjakten alltså. Och kunna jaga ett sånt fint småvilt och ändå få riktigt fint kött i frysen. Och han har ringt och pratat med mig och jag är helt ivrig. Och vi hade en fantastisk bockpremiär också. Där det varit skabbräv och två bockar faktiskt. Och de var fina, de bockarna också. Och här är en jämn och fin sextaggar. Rätt så fin i kroppen också. Så vi satt en stund. Och vi hade tur, alltså riktigt flyt. Men som jag sa, är du förberedd och vet var som finns och så och ha bra vind. När det ser kallt på morgonen så bara genom utandning så såg man hur vinden drog också. Så det har varit helt fantastisk morgon. Härlig jakt med och som sagt, jag har inte varit med på så mycket bockjakt och haft möjligheter. Men nu har man ju kommit jäkligt bra... En ny vän, riktigt ny vänskap och fantastiska jakter. Alltså det är, man finner nästan inga ord då det har som att få smygjaga och bara få se mycket öppna lägder och mark och se vad som erbjuds och ja men alla underbara naturer, kan vara älgar ute, kan vara allt möjligt, så att sånt tycker jag är riktigt härligt och skjuten med 308, faktiskt en federal kula en bondad, så att... Vilken morgon. Tusen tack, Fredrik. Du ska ha jäkligt mycket tack. Nu ska vi ta ur den här och lägga den i bilen och hem och flåsa in och stycka det fina köttet. Så att, oj, vilken lyckad jakt det blir. Ja, precis som på älgjakten. Lägger ett snitt vid brosket, vid bringan. Och så känner jag, sen tar jag buköppnaren runt könet. Och så tar vi väl och, det var ju sota de tidiga bockarna, tar vi sota. Ta upp halsen också. In med strupen i mellangärdet och så dra ut allting. Så att, ska vi göra det. Och jag har kniven ifrån min fantastiska sponsor och så har jag den här i eka kniven, första swingblade också, så att med buköppnaren, så vi ska försöka ta ur den här riktigt stadig fin box, så att vi ska försöka stampa fast hornet så att det inte har slink åt alla håll också. Det är inte så lätt alla gånger, men bara håll sig på plats. På älgjakten brukar man alltid vara letande och stubbar så att han blir som ligger i en vagga. Vet, det är inte så jäkla stora djur i övrigt, så att även om kulan tog i bogen är fram så kan det bli så jäkla impact av kulan när han lägger anslagsenergin, så att benfliser sprutar väl inom bord, så att jag känner faktiskt att det luktar lite vomm ur den här, så att det är sånt man får ta. Försöka följa handen ända upp mot struphjulet. Sådär, då har vi gjort som lite grunden här. Då ska vi in med buköppnaren och ta ur den. Sen in försiktigt med kniven och in i mellangärdet då. Och så försöka följa den ända ner till ryggraden. Alltså, vad jag kan se så är faktiskt vommen intakt. Så att det har nog bara ristat lite grann så att den där lukten har kommit fram. Vi kan se.
gäller ändå vara försiktig och försöka gå på känsla så att du inte... Det är ju ganska enkelt då att spetsa vommen tyvärr, men att vara lite försiktig. Så drar man efter skiten i järntarmen så att man kan dra en knut där. Så att det inte sipprar ut någonting. Nu gick det riktigt bra för att det luktar vom, men alltså det var... Det är jäklar ingenting, han är intakt. Det är tur att Jackets kniv är ganska robust och kraftig så man nästan kan bäckenet på. Men sådär då, nu är han rensad och det man kan göra är att lägga han lite försiktigt. Lägga han lite upp och ner för att och få ut, man kan lyfta upp han också och tömma ut blod. Ja, man kan lägga han lite på försiktigt så här på rygg, det är ingen fara, så får bocken rinna ut. Sådär, så nu har vi tagit ur djuret, så nu har ni fått sett lite grann hur man gör det också. Då är det som bara att dra hem man ur markerna. Så att, och naturligtvis så kommer jag lämna in trofén till Jakt och trofé i Boliden, så blir han kokad och monterad med underkäke och det som är snyggt. För att alltid minnas den här lyckade jakten. Ja, nu har vi... Nu ska vi ta en fika här vid bocken. Och har jag Fredrik här som har varit helt fantastisk guide, kan man ju säga. Så han har verkligen bjudit på fantastisk jakt. Men nu hade vi tänkt att ta en fika, en kaffekopp och något fikabröd helt enkelt. Och bara njuta av och hinna smälta morgonen så här. Jag vet inte, Fredrik, vad tyckte om morgonen innan? Det har ju varit en fantastiskt fin morgon. Princip vindfritt. Snö, vindstilla, snö, vindstilla. Jag har suttit där sedan 6:30. Klockan var strax efter 7 när vi sköt den här. Den kom och gick sakta ut på kanten här. Och klev över diket och gick ut på åken och började äta. Så att det var... Jag har sett den här vid flera tillfällen och... sett mycket andra bockar och hej. Jag var djävulskt med rådjur. Ja. Men så vart lyckat. Ja, pricken över i att vi har verkligen fantastiska jakter. Jag hade väl allting stämde för mig, alltså skottet satt där det skulle, så att han tippade ganska fort. Så att, det var verkligen... Sena kvällar och tidiga morgnar. Ja. Precis. Det är jäklar. Det är det som gäller helt enkelt. Alltså. Men det vi har lärt oss nu på, med tanke på den här vintern, är ju just det här gröngräset. Jag är ju ingen expert, men Fredrik har jagat mycket rådjur i övrigt och bock. Men alltså, visst är det som att det, när vi har varit ute tidigare, att solen måste nästan tina upp. Så att de kan komma ut lite senare på motdagen och börja äta. Alltså. Det har ju varit fruset. Ja. Det varit... Så att de har ju kommit ut på åkrarna. Så direkt solen börjar spricka fram. Så är det som att då kom de ut och lägger sig på åkrarna. Och vi har sett mycket rådjur som ligger. Och... Ja. Det är som att de väntar tills framåt 7-8 tiden och då tina fram lite grann. Och det är då de börjar gå ut och äta. Och nu, den här åkern, han ligger ju... Ja, det är ju då åtminstone en 8-10 timmar sol varje dag liggande på åkern. Så han har ju varit framme länge här. Den här, han har ju varit och gått länge på den här åkern också. Ja. Jag har varit ute och spanat mycket och sett mycket fina bockar. Mycket finare än den här till och med också. Så att, men det är bra djur att ha kvar dem istället. Och precis, ska du...
Går det en bra rådjursstam så måste ni också förvaltas rätt. Det är klart. Efter jag har skjutit bocken så upptäcker vi en riktigt stygg skabbräv på läggdan bortanför. Det är så skönt att komma här och försöka återgälda och hjälpa Fredrik. Eller, alltså, det känns bara bra att få bort räv. Så räv tar mycket rådjurskydd och kan förstöra stammen. Men framförallt så tragiskt. Det är sällan jag får, där jag jagar och vakjagar mycket räv, så är sällan jag har två rävar vi har sett haft skabb. Så det var ju bara att försöka smyga ner så fort som möjligt och försöka avsluta på när han var nära. Kliv in några meter till så hade han ju klarat sig. Så se hur han ser ut. Alltså, pälsen är helt borta. Det är stackare. Att de klarar att överleva vintern. Men hittar de rävgryt så kom de ju under. Att det är varmare under jord och sånt där. Så att det är ju under nollgradet där. Så att det är väl det de klarar sig på. Eller så brukar de söka sig närmare in mot husen. Och kanske lägga sig under någon lagård och sånt där. Så att. Ja, men det känns extra bra att få komma. Då har man samvete att skjuta några rådjur när man håller bort räv. Det är fruktansvärt viktigt. Det här viltvård och så framförallt att ta skabbräven så här. Oh, det är skönt. Riktigt jäkla härligt. Den här räven har ju som varit efterlyst länge av. Vi har ju något hus här borta och den här. Det har varit så desperat så han har varit ätig. Fågelfrön i fågelbordet, det säger ju ganska mycket. Så att, och de blir ju sämre på jaga och allting. Och det blir ju sämre fysik för dem eftersom. Så här, och så smittar de ju dessutom andra friska rävar också. Så att, och det är ju inte bra så alltså det bara på vara. Och det är fort att de är och stryk där andra rävar stryk. Till exempel parningen, då kan det bli mycket skabb som helst. Så att. Det här var riktigt bra. Klövarna är fantastiskt bra och hett snöre runt och lägga vilt spår. Och det kommer jag visa lite mer också. Nu ska vi ta vägar och djur så kan du få se att de väger inte så jäkla mycket. Ja, men runt 15 och 7. Ja, lite större.
Precis. Så 15 kilo i slaktvikt och det är hur mycket ben och bra mycket ben. Nu ska vi ta och flytta. Dela upp djur lite grann i. Stycka ut några stekar och sånt där, sadel och lite enklare. Så. Delikatess, god saker på grillen och övrig matlagning. Nu blir det ju lite grovstyckning och ta ut lår och bogar och det blir mycket som kasseras, men vi ska ta det som vi kan ta. Så Fredrik kom på stycka här. Sådär, nu är stekarna utskurna ur ett lår och nu ska vi paketera. Paketera och skriva så man vet vad man har för typ av kött. Ja, men nu har Fredrik varit jäkligt duktigt och jag har hjälpt till lite grann. Och nu har vi styckat fram. Här har vi, jag sparar macken för det är gott att röka. Skära köttbitar ur, det är fruktansvärt gott. Och här har vi sadeln då, som är en av Sveriges exklusivaste rätter. Rätter jäkligt fint, filéerna sparas och här har vi fransysk. Nej, här har vi ju ryggbiffen också. Som sitter mot nacken, vi är ovanför bogen där efter ryggen. Sen har vi fina stekar i stort sett kan vi säga här då. Så att nu när man stickar ur låren var ju skickar de andra på helrökning, men det blir lite kött ändå när man gör det så här och stickar ur. Kan man hitta på lite allt möjligt. Fint att grilla och bara marinera. Det är så jäkligt smört redan nu så att det är fantastiskt kött. Så att det här vart ju riktigt bra. Ja, det var det filmklippet. Jag hoppas att ni tyckte om det. Och som vanligt så finns jag på Facebook och Instagram då ni får se precis när jag har nyskjutit och lagt upp på de sociala medier. Och allting finns ju på min hemsida också, www.åseletrappern.se. Sen kan jag väl få avslöja lite grann att det som det verkar nu så är det en ny långfilm på gång med lite olika jakter. Men titeln på det kommer sen i alla fall. Vi syns sen. Hej då!